Jag är Fabian Fahlgren heter jag och jag jobbar som teaterlärare på Erik Ruth Kulturhus. Drömrollen för mig är Macbeth i Macbeth. Den hade varit jättekul att göra. När vi gjorde den för några år sedan så var jag väldigt sugen på att hoppa in och ta rollen från Hugo som spelaren då. Fly falska ministrar! Spring ner till era veka skåningar! Men det gjorde jag inte. Och tur var väl det, för han gjorde den helt fantastiskt. Ingen tvekan, ingen skräck från er! Den största utmaningen från teater, det varierar från person till person. En del tycker det är jätteutmanande att prata högt inför publik. Att lära sig tala högt, tydligt. För andra kan det vara att bara stå på scenen och stå inför en publik. Och för andra så är utmaningen kanske att jobba tillsammans i grupp. Det man kan förvänta sig när man jobbar med mig, det är att du kommer få jobba med att gestalta olika karaktärer. Man improviserar, det vill säga att vi gör situationer utan att vi har ett färdigt manus, utan vi hittar på under tiden. Du kommer också få jobba med manus. Du kommer att få jobba och använda din röst på ett sätt så att du hörs inför flera, en stor publik. Du kommer få jobba med kroppen och du kan förvänta dig att ha roligt. Oavsett om de blir skådespelare eller väljer att jobba med teater eller jobba med något helt annat, så vill jag att de ska ha med sig den tryggheten och att det faktiskt är roligt att stå inför en publik. Det har man alltid nytta av.